Beställning av catering till ett barnkalas. Anna ringer till cateringföretaget för att beställa mat och tårta till sin sons födelsedagskalas. Hon och Lisa pratar om hur många gäster som kommer, vilken typ av mat som passar bäst för barn och vilken tårta som ska bakas. Lyssna noggrant på samtalet mellan dem flera gånger. Försök att lära dig nya ord och uttryck. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Okej, nu börjar vi med lektionen. Hej, Sundby's Catering, Lisa här. Vad kan jag hjälpa dig med? Hej Lisa! Jag heter Anna. Jag vill beställa mat och tårta till min sons kalas. Vad kul! Hur många ska ni vara? Vi blir ungefär 20 personer. Mest barn, men också några vuxna. Okej, bra. Vad det gäller maten, vad tänkte du dig? Buffé, tallriksservering? Jag tror en buffé skulle vara bäst. Det är enklare med barn. Absolut. Vad vill du ha i buffén? Vi har allt från klassiska köttbullar till sallader och vegetariska alternativ. Jättebra! Jag vill ha köttbullar, potatismos, prinskorv och en stor sallad. Och det är viktigt att ni har något vegetariskt också. Några av gästerna är vegetarianer. Självklart. Vi kan göra en jättegod vegetarisk lasagne eller kanske en quinoa-sallad med halloumi. Quinoa-sallad låter jättegott. Perfekt. Toppen! Och hur är det med tårtan? Vilken storlek och smak tänkte du dig? Jag vill ha en tårta till ungefär 15 personer. Min son älskar choklad, så chokladtårta vore jättebra. Chokladtårta, ja. Vill du ha någon speciell dekoration? Kanske med ett tema? Ja, han älskar bilar. Så om det går att göra en tårta med bilar på vore det jättefint. Det fixar vi. Inga problem. Finns det några allergier vi behöver veta om? Nötter, gluten, laktos? Ja, en av gästerna är allergisk mot nötter. Så det är väldigt viktigt att det inte finns några nötter i maten eller tårtan. Absolut, det noterar jag. Vi är väldigt noggranna med allergier. Jättebra. Och när behöver ni veta exakt hur många personer vi blir? Du kan höra av dig senast 3 dagar innan kalaset. Perfekt. Och vad kommer det att kosta ungefär? Låt mig räkna lite. Buffén med köttbullar, potatismos, prinskorv, sallad och quinoa-sallad för 20 personer kommer att kosta runt 3 500 kronor. Och chokladtårtan med bilddekoration kommer att kosta 800 kronor. Okej, det låter bra. Vill du att jag ska skicka en bekräftelse med all information via e-post? Ja, det vore jättebra. Min e-postadress är anna.oberg@gmail.com. Perfekt. Jag skickar det direkt. Har du några fler frågor? Nej, det är allt för nu. Tack så mycket för hjälpen. Inga problem. Vi ser fram emot att leverera maten och tårtan till ditt barns kalas. Ha en bra dag. Tack detsamma. Hej då. Hej! Nu lyssnar vi på dialogen en gång till. Den här gången utan hjälp, så att du ser hur mycket du har lärt dig idag. Hej, Sundby's Catering, Lisa här. Vad kan jag hjälpa dig med? Hej Lisa! Jag heter Anna. Jag vill beställa mat och tårta till min sons kalas. Vad kul! Hur många ska ni vara? Vi blir ungefär 20 personer. Mest barn, men också några vuxna.
Okej, bra. Vad det gäller maten, vad tänkte du dig? Buffé, tallriksservering? Jag tror en buffé skulle vara bäst. Det är enklare med barn. Absolut. Vad vill du ha i buffén? Vi har allt från klassiska köttbullar till sallader och vegetariska alternativ. Jättebra! Jag vill ha köttbullar, potatismos, prinskorv och en stor sallad. Och det är viktigt att ni har något vegetariskt också. Några av gästerna är vegetarianer. Självklart. Vi kan göra en jättegod vegetarisk lasagne eller kanske en quinoa-sallad med halloumi. Quinoa-sallad låter jättegott. Perfekt! Toppen! Och hur är det med tårtan? Vilken storlek och smak tänkte du dig? Jag vill ha en tårta till ungefär 15 personer. Min son älskar choklad, så chokladtårta vore jättebra. Chokladtårta, ja. Vill du ha någon speciell dekoration? Kanske med ett tema? Ja, han älskar bilar. Så om det går att göra en tårta med bilar på vore det jättefint. Det fixar vi. Inga problem. Finns det några allergier vi behöver veta om? Nötter, gluten, laktos? Ja, en av gästerna är allergisk mot nötter. Så det är väldigt viktigt att det inte finns några nötter i maten eller tårtan. Absolut, det noterar jag. Vi är väldigt noggranna med allergier. Jättebra. Och när behöver ni veta exakt hur många personer vi blir? Du kan höra av dig senast 3 dagar innan kalaset. Perfekt. Och vad kommer att kosta ungefär? Låt mig räkna lite. Buffén med köttbullar, potatismos, prinskorv, sallad och quinoa-sallad för 20 personer kommer att kosta runt 3 500 kronor. Och chokladtårtan med bilddekoration kommer att kosta 800 kronor. Okej, det låter bra. Vill du att jag ska skicka en bekräftelse med all information via e-post? Ja, det vore jättebra. Min e-postadress är anna.oberg@gmail.com. Perfekt. Jag skickar det direkt. Har du några fler frågor? Nej, det är allt för nu. Tack så mycket för hjälpen. Inga problem. Vi ser fram emot att leverera maten och tårtan till ditt barns kalas. Ha en bra dag. Tack, detsamma. Hej då. Hej! Tusen tack för att du tittade. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera för fler lektioner. Vi ses snart igen. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!